Hej Erik, såg du skorna utanför dörren igen? Ja, Anna, de står där varje dag tycker jag. Tror du att det är Olle som lämnar sina skor där? Ja, det är Olles skor. De är alltid så smutsiga också. Jag vet, jag snubblade nästan över dem i morse. Det är inte så trevligt att ha skor i korridoren. Nej, vi har ju regler om sånt här i huset. Precis. Man ska ha sina skor inne i lägenheten. Kanske Olle inte vet om regeln. Han har bott här länge. Han borde veta det nu. Har någon pratat med honom om saken? Jag tror inte det. Alla verkar bara gå förbi. Det vore bättre att säga till honom snällt. Ja, kanske borde vi knacka på och prata med honom. Jag kan göra det. Jag vill inte skapa en konflikt. Det är bra, Anna. Du är alltid så vänlig. Tack. Jag hoppas han förstår vårt problem. Jag undrar varför han lämnar skorna ute. Kanske för att de luktar eller för att de är blöta. Det kan vara så, men det ser rörigt ut i korridoren. Ja, det är inte så fint när gäster kommer hit. Ska vi be honom använda en skohylla? Det är en bra idé. Jag har sett små skohyllor i affären. Jag kan fråga om han vill ha hjälp med att köpa en. Olle är ganska trevlig. Han blir nog inte arg. Bra, då säger jag till honom imorgon. Vill du att jag följer med dig? Ja, det vore skönt. Då känns det lättare. Okej, vi gör det tillsammans. Vi är ett bra team. Tack, Erik. Jag hoppas korridoren blir snygg snart. Jag med, Anna. Det känns trevligare för alla då. Nu ska jag gå hem och laga middag. Ha en fin kväll, Anna. Oj, titta på alla meddelanden från familjechatten. Ja, det är över 100 olästa meddelanden. Hur kan de skriva så mycket på bara en timme? Jag vet inte, folk har mycket att berätta tydligen. Mamma skickade nog 5 bilder på hunden igen. Och moster Karin gillar att prata om vädret. Du har rätt, hon nämner alltid regn i Göteborg. Och min bror skickar konstiga memes hela tiden. I morse skickade han 3 memes på rad. Det är kul ibland, men svårt att följa samtalet. Speciellt när farmor använder fel emojis. Hennes aubergine-emojin var ganska rolig dock. Jag förstår aldrig riktigt vad hon menar. Vad gör vi? Ska vi läsa igenom allt? Det tar säkert en halvtimme om vi försöker. Vi kan hoppa över bilderna kanske. Bra idé och kanske bara läsa de viktiga sakerna. Typ när någon frågar om vi ses på söndag. Precis, och när de pratar om kusin Sofias examen. Jag missade nästan festen förra året. Ja, informationen försvinner ibland i flödet. Ska vi ställa in notiser så vi inte missar? Jag har redan mutat chatten, för många ping. Haha, kanske borde jag också göra det. Men då missar jag bilderna på Bella, mammas hund. Sant, och du älskar de där hundbilderna. Ja, de gör mig glad när jag har en stressig dag. Vi kanske kan starta en chatt bara för bilder. Bra idé, då blir det inte lika rörigt. Jag kan fråga de andra om de vill vara med. Ja, gör det. Låt oss göra chatten lite enklare. Okej, jag skriver till gruppen nu. Tack Erik, du är bäst. Titta Erik, växten lever igen. Oj Anna, jag trodde den var död förra veckan. Jag också, men nu ser du de nya gröna skotten. Ja, de är små men så fina. Hur gjorde du? Jag gav lite mer vatten och ställde den i fönstret. Bra idé. Kanske gillar den solen här i köket.
Ja, det verkar så. Solen är stark på morgonen. Minns du när vi köpte växten i Uppsala? Ja, det var i mars. Den såg så frisk ut då. Sen blev bladen bruna och jag blev orolig. Men nu kommer nya blad. Det känns hoppfullt. Jag tycker om att ha gröna växter här hemma. Jag med. Det ger köket en mysig känsla. Vet du vad det är för slags växt? Jag tror det är en fredslilja, men jag är inte säker. Fredslilja. De blommar ibland, eller hur? Ja, med vita blommor. Kanske ser vi en snart. Det vore roligt. Jag gillar växters doft. Vill du hjälpa mig att ge näring nästa gång? Ja, gärna. Jag vill se den växa ännu mer. Vi kan prata med växten också, det hjälper ibland. Haha, ja. Hej lilla planta, väx stark. Jag hörde att människor i Skåne gör så. Kanske borde vi sjunga för den också. Det kan vi prova. Musik sägs vara bra för växter. Det är ändå fantastiskt hur den återhämtade sig. Växter är starka, precis som vi ibland måste vara. Jag blir glad av att se grönt efter vintern. Jag med. Det känns som om våren är här nu. Tack för att du tog hand om växten, Anna. Varsågod, Erik. Det är roligt att göra det tillsammans. Vi får inte glömma att vattna den varje vecka. Nej, nu skriver vi in det i kalendern. Oj, Olle, skåpet är mycket större än jag trodde. Ja, Anna, det är verkligen stort. Passar det här inne? Jag vet inte. Vardagsrummet känns så litet nu. Vi skulle ha kollat måtten innan vi köpte det. Jag trodde faktiskt att det skulle passa. Jag också, men skåpet är nästan lika långt som väggen. Ska vi prova att flytta bordet till vänster? Bra idé, då får vi lite mer plats bredvid soffan. Nu lyfter vi lite till. Är du redo? Ja, jag är redo. 1, 2, 3, lyft. Oj, det är så tungt. Akta dina fingrar. Jag är okej, men vi måste vara försiktiga mot väggen. Tror du att vi kan ställa det framför fönstret? Nej, då stänger vi ute allt ljus. Inte så bra. Sant. Kanske bredvid bokhyllan istället. Vi kan prova, men där är det ganska trångt också. Bokhyllan är smalare än skåpet, men värt ett försök. Okej, ska vi flytta mattan först? Ja, annars fastnar skåpet. Hjälp mig dra den. Sådär, nu har vi plats. Skåpet ditåt. Ja, en liten bit till. Stopp. Perfekt. Men dörren går inte att öppna helt nu. Nej, det är för trångt i hörnet. Vad ska vi göra? Vi kanske borde skruva isär det och testa på nytt. Usch, jag gillar inte att montera möbler 2 gånger. Inte jag heller, men det kanske är bäst så. Eller ska vi sälja det på Blocket och hitta ett mindre? Kanske. Eller sätta det i hallen istället. Hallen är ännu smalare än vardagsrummet. Sant. Ska vi ta en paus och dricka kaffe? Ja, det låter bra. Jag behöver vila en stund. Det här blev inte riktigt som vi tänkte oss, eller hur? Nej, men vi gjorde vårt bästa. Nu, kaffe. Daniel, kan du ge mig pappret med lösenordet? Ja, Anna. Det ligger här på skrivbordet. Tack, vad konstigt. Vi har haft samma lösenord länge nu. Ja, jag tror vi har haft det i 10 år. Kommer du ihåg varför vi valde Stockholm 2020? Det var när vi åkte till Stockholm hela familjen. Just det, barnen ville ha ett enkelt lösenord. Och 2020 var vårt favoritår, trots allt. Tycker du att vi borde byta lösenord snart? Kanske, det är inte så säkert längre.
Alla i familjen känner ju redan till det. Ja, till och med mormor använder samma lösenord. Haha, och hon skriver alltid ner det i sin bok. Kanske inte så bra att skriva lösenord på papper. Nej, det är sant, men det är svårt att komma ihåg annars. Vi kan välja ett nytt och berätta för alla. Vi måste hitta något lätt att minnas för Lisa och Erik. Ja, något familjärt och inte för svårt. Vad sägs om Sundsvall 2024? Vi var där i år. Bra idé, ett nytt år och en ny stad. Tror du att farmor klarar att använda det nya lösenordet? Jag kan skriva ner det åt henne och visa hur man gör. Och vi kan ringa och berätta för alla ikväll. Perfekt, jag sätter lappen i lösenordsboken. Jag lägger också en kopia i min kalender. Bra, nu är vi redo för det nya lösenordet. Vad bra, jag gillar när vi gör saker tillsammans. Jag med, det blir enklare för alla. Så, ska vi ändra lösenordet på datorn nu? Ja, vi gör det tillsammans så att inget blir fel. Då skriver jag Sundsvall 2024 här. Klart, och nu har vi ett riktigt familjelösenord. Anders, titta! Vi har 2 bokningsbekräftelser här. Va? 2 mejl med samma bekräftelse? Ja, båda säger att vi har bokat hotellrummet. De är lika. Hur kan det vara så? Har vi råkat boka 2 gånger, tror du? Kanske. Jag bokade på morgonen igår. Och jag bokade på kvällen igår. Oj då. Vi måste ha dubbelbokat utan att märka det. Visste inte att du också tänkte boka. Jag trodde du var upptagen med jobbet. Jag ville överraska dig med hotell i Göteborg. Så gulligt. Men nu har vi 2 rum. Aha, vad ska vi göra nu då? Kan vi kanske avboka ett av rummen? Bra idé. Vilket ska vi behålla? Mitt är på Radisson Blu, ditt är på Scandic. Vilket hotell vill du helst ha? Radisson har frukostbuffé. Men Scandic ligger närmare centrum. Jag tycker Radisson låter bättre. Okej, då avbokar vi Scandic. Ska jag ringa till Scandic och avboka? Ja, det är nog enklast. Jag hittar telefonnumret nu. Tack Anders, det här löste vi bra. Ja, tur vi såg mejlen i tid. Tänk om vi hade betalat dubbelt. Då hade vi blivit ganska sura. Ja, men nu kan vi skratta åt det. Det här fixar vi tillsammans. Teamwork, eller hur? Absolut, nu ser vi fram emot resan. Var la du min gula halsduk, Erik? Jag tror att du lade den i garderoben, Anna. Ja, jag minns det, men nu hittar jag den inte. Har du tittat bakom lådorna här till vänster? Ja, jag har letat där också, men ingen halsduk. Kanske har den ramlat ner bakom hyllan. Det är möjligt, men jag ser den inte här heller. Ska jag ta ut några tröjor så vi kan titta bättre? Gärna, men var försiktig så vi inte gör det rörigt. Jag gör mitt bästa. Okej, nu är det lite mer plats. Tack. Och kan du lysa med mobilen där inne? Självklart, här, det är ganska mörkt i hörnet. Nej, den är inte där heller. Så konstigt. Du lånade inte ut den till din syster, va? Nej, hon har bara min blå halsduk just nu. Jag kanske ska kolla på översta hyllan. Du kan ju vara för kort för att se ditt upp. Haha, ja, det är sant. Kan du kolla där? Jag ser den inte här heller, bara gamla skor. Var den kanske i tvätten? Jag tror inte det. Jag såg inga halsdukar där.
Jag är säker på att jag la den i garderoben igår. Tror du någon har flyttat på den av misstag? Kanske, eller så har den gömt sig bakom korgen. Bra idé, jag ska flytta lite på korgen nu. Nej, bara vintermössor här. Vill du titta själv? Ja, tack. Jag tar en snabb titt igen. Nej, den är verkligen borta. Så märkligt. Vill du låna min halsduk tills vi hittar din? Tack, det är snällt, men jag saknar min gula. Vi kan leta igen imorgon när vi har mer tid. Okej, kanske hittar vi den då. Tack för hjälpen. Hör du ljudet? Vår granne bygger igen. Ja, det verkar som om han borrar eller hamrar. Varför jobbar han så sent? Klockan är ju 10. Jag vet inte, han gör ofta så, speciellt på kvällarna. Det är svårt att sova när han håller på. Ja, igår började han fixa saker klockan 8. Jag tycker han har mycket energi. Alltid igång. Han heter väl Lars? Jag tror han flyttade hit nyligen. Ja, jag har sett honom i trappan ibland. Vad bygger han egentligen, tror du? Jag vet inte. Kanske nya hyllor eller ett bord. Det låter som om han sågar ibland också. Har du pratat med honom någon gång? Nej, bara sagt hej i korridoren. Jag vågar inte riktigt klaga på ljudet. Nej, kanske vi borde vänta och se om det blir bättre. Eller vi kan fråga i samlingsrummet någon gång. Kanske de andra grannarna också hör allt. Bra idé, då vet vi om det bara är vi som störs. Det är ju tråkigt, jag gillar annars att bo här. Ja, området är lugnt, men ljudet stör ibland. Undrar om det är vanligt med sånt i Göteborg. Min vän Anna berättade att det händer ibland. Synd att det inte är tystare på kvällarna. Ska vi lyssna på musik? Det kanske hjälper. Bra idé, jag kan sätta på radion en stund. Vilken kanal vill du lyssna på? P3? Ja, P3 är trevligt, det brukar spela bra musik. Jag hoppas Lars slutar snart för ikväll. Jag med. Vi behöver sova för jobbet imorgon. Ja, vi får hoppas det blir lugnare. Om det fortsätter får vi prata med honom. Okej, vi väntar och ser. Nu njuter vi av musiken. God morgon Erik, vill du ha kaffe? Ja, gärna. Är kaffemaskinen ny, Anna? Ja, jag köpte den igår i Malmö. Vad fint. Ska jag försöka starta den? Ja tack, kan du göra det? Vad sätter jag på maskinen? Knappen är där bredvid kopparna. Okej. Ingenting händer. Testa att trycka lite längre. Nu blinkar den, men inget kaffe än. Är vattnet i? Jag glömde kanske fylla på. Nej, den är tom. Jag hämtar vatten. Nu har jag fyllt på vattnet. Ska vi prova igen nu? Ja, nu trycker jag på knappen. Det låter konstigt. Hör du det? Ja, men det kommer nog snart. Det är ofta så med nya apparater. Nu händer något. Kaffe börjar rinna. Vad bra, jag blir glad att det funkar. Ja, men det tog några försök. Så är det alltid första gången. Din maskin är fin. Kaffet luktar gott. Tack Erik. Vill du ha mjölk också? Ja, lite mjölk vore gott. Här är mjölken. Vill du ha socker? Nej tack, jag dricker utan socker. Så, nu har vi kaffe. Det känns mysigt här. Ja, köket är riktigt trevligt. Vill du prova göra kaffe nästa gång? Gärna. Nu vet jag hur maskinen fungerar. Bra, då turas vi om. Det låter ju som en bra idé, Anna. Titta Erik, den här gamla tröjan igen.
Ja, Anna, du hittar alltid den när vi städar. Jag vet, den har varit här i flera år nu. Borde vi inte kasta den? Den är ju så sliten. Men minns du när du köpte den i Göteborg? Ja, det var ju min favorit under vintern. Jag tycker om färgen, den är fortfarande fin. Det finns hål i ärmen. Inte så fin längre egentligen. Men den är bekväm, eller hur? Jo, jag brukade ha den hemma nästan varje dag. Du såg alltid så glad ut i den. Och du skrattade alltid åt mina gamla kläder. Jag tror att vi båda tycker om den. Sant, jag gillar att den gör mig varm om kvällarna. Ska vi verkligen kasta den då? Nej, kanske inte idag ändå. Vi kan tänka lite till. Vill du prova den en sista gång? Okej, men det är risk att den går sönder. Oj, den passar faktiskt fortfarande. Jag visste det. Du ser fin ut i den, Erik. Tack Anna, men den sticks lite nu. Jag kanske kan använda den som pyjamaströja. Bra idé, då slipper vi kasta bort den direkt. Jag vill gärna behålla alla bra minnen vi har. Den påminner om gamla vintrar och fika med familjen. Ja, som när vi drack varm choklad i soffan. Och när det snöade ute, då var den perfekt. Vi har många historier med den tröjan. Ska vi lägga tillbaka den i garderoben igen? Ja, bara lite till. Vi kan bestämma senare. Okej, tröjan får stanna kvar än så länge. Det känns bra. Ibland vill man inte släppa taget.